Hej, mitt namn är David Davids. Har du funderat någon gång över vad lovsång är eller varför vi diskuterar det så ofta i våra sammanhang? I mitt cirkelsnack så kommer vi att ge oss i kast med 7 myter om lovsång och vad Bibeln egentligen säger. Är det så att lovsång bygger Guds tron eller bara är för de unga eller en specifik genre? Har du funderat över det så är det här cirkelsnacket precis för dig. Välkommen med!